Temat alltså mellan liv och död. Man kan fundera, och Vi har gjort det på redaktionen, över vad som händer i ett land där man på många sätt, eller en stor del av befolkningen inte tror på Gud, säger sig inte tro på Gud inte går i kyrkan. Vad händer då med förhållandet till döden? Många säger om jag dör, vilket är ett märkligt uttryck, När jag dör är ju vad det egentligen handlar om. Och jag bjuder in i klass Ekdal journalist och författare som har varit med om en oerhört stark historia som också har blivit en bok. Du var här för två år sedan med den här väldigt starka titeln Hur jag dog. Det här handlar om att du inte orkade leva längre. Det var för sju år sedan som jag hade en, en, först en olycka. Jag slog i huvudet och fick en kraftig hjärnskakning och sen hamnade jag i en djup depression. Så jag var helt utslagen eller handikappad i ett, år, ett och ett halvt år och trappade upp knaprande av sömntabletter och så där som slutade med att jag tog en överdos av mm. tabletter och var verkligen död, kan man säga, ett tag. Och sen hade jag turen att bli räddad och kom tillbaka. Så tog det ett år, så, så blev jag frisk igen. Då, så att, men det var just de där små marginalerna. Det var verkligen små marginaler. och jag... som jag minns när jag läste din bok. Så var det var poliser, tillfälligheter faktiskt som tänkte att du en människa som tar sitt liv ofta gör det i närheten av sin bostad. Var det inte så? Ja, precis. De hittade mig där, i medelslöst mm. när jag hade tagit att bara komma på tanken att mycket det fanns tabletter. Och, så mm. var jag Men du, och då var det ju den här känslan när man inte ser någon utväg för att du är en skrivande person, läsande person, och kunde inte riktigt... Gör, göra det längre, helt enkelt? Nej, det, var, det är svårt att förstå efteråt. Jag förstår det knappt själv och minns inte så mycket av det där. Men det var liksom en lång period trots att jag hade liksom all tänkbar hjälp från sjukvården och äh, vänner och, och försökte med allting. Men så föll jag ändå längre och längre ner mm. i det här liksom och blev liggande helt äh, passiv. Och till sist så blir det där steget att Ta, liksom, istället för att ta tio sömntabletter en natt så tog jag allihopa eh, när jag var ensam en dag. Mm. Eh, och, eh, det är någon slags... Jag tror inte riktigt man... Man kan inte överblicka konsekvenserna utan det handlar väl mer om att man bestänger av någon plåga eller sova. Då, helt enkelt. Och hur, hur är man då när du tittar tillbaka? Som att man inte ser någonting annat än precis det här som jag måste bara få stopp på. Det här? Absolut, så tror jag det är för alla i mm. de situationerna. Liksom. Det är ju en del av fenomenet, Depression, till exempel, mm. att man inte kan ta in nåt omkring utan man är liksom fast i den här desperationen. Då. Och Sen var det ju en lång period tillbaka. också. Vad minns du när du vaknade upp på sjukhuset när du blev räddad till livet? Ja, Det var ju en riktigt så riktigt bottenläge, förstås då, både fysiskt och psykiskt. Jag hade ju inte kunnat, nästan på ett år, borsta tänderna eller liksom klara mig själv, för jag var så dåligt skick av den här smällen i huvudet då, och den här depressionen som jag fick av det. Och sen på toppen av det, då den här överdosen eh, också. Så att det var ju väldigt eländigt skick, både förstås fysiskt och, och psykiskt. Men ändå, när man vaknar där, alltså först förstår man inte vad som har hänt mm. men ändå en känsla av att en andra chans. Jag måste Kände du försöka... det direkt när du började förstå ja, att du var räddad? Någon märklig liksom energi i det. Samtidigt som man förstod att, att det är antagligen nästan omöjligt att komma tillbaka från en sån här mm. liksom hjärnskada som, jag, som det kändes som. Det var en ganska lång väg. Det är alltid lika lång väg upp som, mm. som ner men, men jag blev nästan piggare än vad jag hade varit innan. Mm. Liksom. Så att, du fick behandling mot hjärnskadan också, minns jag. Ja, Som... allt möjligt. Och sen så småningom, när jag började, fick man så att jag kunde börja sova liksom, då började någon slags eh, återhämtning. Mm. Uh, för det här sovandet var liksom en kärna, att jag inte sov på ett år. I stort sett. Du, Jag tänker på det här ögonblicket. Du vaknar och har fått livet tillbaka. Minns du någonting av hur det kändes då? Ja, men det finns någon slags ljus kring det där, en känsla alltså, det, naturligtvis en oerhörd skam och förtvivlan över att man har hamnat i den situationen. Mm. Det är också en del av liksom depressionens natur, så att säga. Det här att man, man tycker att allt är ens eget fel. Så att säga. Man ältar sina misstag. Varför hamna i den här situationen? Så det fanns en förtvivlan, men också en energi liksom i att, att få en, en andra chans. på det sättet. Mm. Ja. Kände du det ganska snabbt att du fick en chans till? För man kunde ju tänka sig att varför blev jag räddad. Jag är ju kvar i samma tillstånd. Nej, men det tror jag är ganska vanligt när man pratar med psykiatriker och människor i den här, som har gått igenom det här. För jag träffade många sådana också när jag sen blev inlagd i psykiatrin efteråt. Liksom. Så just i det ögonblicket alltså, så finns det ju en slags energi, eller en katarsis, säger mm. psykiatrikerna. Liksom. Sen så småningom faller man ju tillbaka och det, man fattar vilken, vilken uppförsbacke detta är. Liksom. Men, men jag tror att det visar på något sätt att det, ingen har egentligen avsikten. Så att mm. säga, att det finns ingen avsikt alltså, i, i detta mer än att stänga av en tillfällig plåga liksom, och komma bort, så att säga. Eh, och, och kanske ofta ett rop på hjälp också mm. liksom, om, i, i många situationer, mm. snarare. Eh, och Då handlar det egentligen inte om att man förstår vad man gör utan, och då, när man kommer tillbaka, så, så blir det nog en ny energi. Mm. Du hade familj och barn, och då när du skulle göra det här så blev det som att tunnelseende bara. Stänga av allting Absolut. och bara koncentrera sig på... Att... Ja, och det är ju det som är smärtsammast efteråt att man uh, har vållat så mycket liksom, oro mm. för uh, närhet i ens närhet då, förstås, va, som försökte hjälpa en på alla tänkbara sätt. Mm. Och förutom allt arbete man orsakar sjukvården och mm. polisen och allt sånt där. För att för en själv så är det ju... De här tillfälligheterna... Det är ju, man vet ju inte... Alternativet, då hade man ju inte varit med, så att säga. Men, men just då den, hade du varit död, om vi ska tala... Precis. Men, men just för omgivningen så är det ju fruktansvärt mm. oavsett. Förändrades ditt förhållande till döden efter det här? Absolut. Alltså jag hade ju sett ganska mycket död och så förstått att det var små marginaler för att jag hade varit ute som i FN-tjänsten en massa gånger och som journalist i krigszoner och, och sådär. Så att jag hade väl ett... Jag visste ju att man, vem som helst kan dö när som helst, att säga. Men sen tror jag det är så för alla som råkar ut för något sånt här att man får ju liksom ett annat perspektiv på mm. saker och ting och man har turen att bli räddad och kommer tillbaka. Och Det har jag förstått också, på jag har fått höra väldigt många historier från andra människor i liknande situationer. Alltså det här att Man blir väldigt tacksam. Man är, man är glad för mycket mindre saker och, och kanske lugnare. Och, Händer det? det har hänt med dig också? Absolut. Mm. Och, och Det säger ju någonting om vår, vår kultur, så att säga det här att vi lever ju lite grann som om döden inte fanns. Liksom. Och det, det är lite makabert att det är först när döden blir närvarande som vi förstår Kanske vilket mirakel livet är liksom, mm. i det dagliga, så att säga. Vad hade de din relation till döden innan du blev deprimerad och skadad var den mer att du hade tittat på den som journalist men inte direkt konfronterats med Det kan ju vara att man var yngre också. på ja. ett sätt, men ju, för ju, yngre, ju yngre man är, desto mer avlägset är det. Ju. Så när man mm. blir äldre så förlikar man väl sig mer eller mindre med mm. det. Men det jag tror att oavsett så handlar det ju om ganska mycket att, att få någon slags förtröstan och förlika sig med och vara medveten om att man kan dö när som helst. Att den här marginalen är så oerhört liten. Alltså det räcker ju att hålla andan i en minut så, så förstår man att eh, om man gjorde det här i två minuter till så skulle det inte finnas mer. Mm. Och den insikten har vi ju inte riktigt i liksom välfärdsstaten och vi lever så trygga liv liksom och vi räknar med att uppnå liksom medelålder, så här 84 år för kvinnor och 80 år för män. Mm. Och allt annat är liksom en oacceptabel avvikelse. på något sätt. Och det gör ju lite grann att vi eh, kanske också tappar bort hur, liksom hur värdefullt livet. livet är mm. när vi inte har den medvetenheten. Mm. Så att lite grann, det är ju en balansgång förstås, men det här att leva lite grann som om varje dag vara den sista. Sen kan man inte ta ut alla pengar på banken och bränna dem liksom på en gång. Man måste ju planera lite grann också, men ändå liksom rent existentiellt att glädjas åt liksom ett glas vatten, och en skogspromenad mm. och solen som skiner. Så här. Och det kan ju bli stressande bara att tänka på, på det sättet. Men i ditt fall så blev det, låter det som är mer verkligt. Ja, absolut. Mm. Och, och, också att man, det handlar inte om att liksom maxa sina upplevelser eller sin konsumtion. eller på det sättet, utan bara att liksom vara lite mer närvarande. Så att säga. Mm. Jag tänker på att eh, du har ju skrivit mycket betraktelser ledare, reflektioner kring vårt samhälle. Eh, hur tänker du kring hur vi betraktar döden? Jag sa ju att det här är ett samhälle, i Sverige är på många sätt, extremt eh, just sekulariserat. Vi är inte nära liv och död på samma sätt som i många andra kulturer. Nej, och sekulariseringen är ju kanske i sin tur en följd av just den här enorma materiella tryggheten, och medicinska tryggheten. Liksom. Att vi är så uppbackade. Det är ingen som svälter i Sverige. Och, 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 och Råkar man ut för något så hamnar man ju ändå på ett välfungerande fungerande sjukhus va? även om vi liksom klagar mycket på mm. sjukvården. och sådär. Eh, Och Då är det lite paradoxalt om man så här års, i december, åker till eh, Sydamerika eller Afrika där du är liksom omgiven av mycket mer våld svält, dysfunktionell politik och korruption och allt möjligt så är ju människor ändå mycket gladare än vad de är i Sverige. Kan du förstå det med din bakgrund? nu? Ja, men det tror jag man kan. på Det sättet. Att det handlar ju om någon slags mycket gemenskap förstås och förtröstan, att man liksom är närmare andra människor medan vi, är väldigt, vi springer väldigt snabbt och vi är ganska ensamma. Vi är väldigt fokuserade på... liksom prestationer och upplevelser och selfies. Vi är ganska in, inåtvända, så att säga. Mm. Uh, och, uh, det är klart, det är naturligtvis inget ideal att, att, att leva under otrygga omständigheter, men, men existentiellt så är det ju som att man vill lite grann tappar bort någonting när vi inte är medvetna om vad som är viktigast. så att säga. att säga, Det kanske är ändå andra människor som är viktigast, och inte liksom att bara vara upptagen av sina egna. I kyrkan så är kyrkåret, handlar ju mycket om liv och död, och uppståndelse och och så vidare. Har, är, är du troende? Nej, det kan jag inte säga. Jag, jag gick med i kyrkan igen, för jag tycker att, jag, jag, menar jag gillar liksom kyrkans berättelser. De kristna berättelserna, och kyrkan gör massa bra mm. saker, liksom socialt. Med Vad gillar präst du med berättelsen? Ja, men evangeliet och liksom gamla testamentet och så där, det är ju lite grann fundamentet för vår kultur, på något mm. sätt. Alltså sedelärande berättelser. Många är ju hårresande och, mm. och förfärliga, och så, men det finns ett, ett arv där, så att säga. Det finns ju i Koranen också, eller i liksom från antikens Grekland, mm. eller buddhismen eller så. Men det är klart, man är ju lite grann uppfödd i den lutheranska kyrkan. Och så så att även om jag inte är troende på det sättet så gick jag faktiskt med i kyrkan igen. Så, tror du att det berodde på det du hade varit med om? Det ja, gjorde det nog lite mm. grann. Och... För, för idag är det ju så att ceremonier, som ju kyrkan ofta har stått för eh, så finns det ju nu en tendens... Jag såg en siffra i Stockholm. att Så kallade direktare, att människor inte begraver eh, sina nära och kära. Eh, inte har en re regelrätt begravning, utan kist, eller kroppen går direkt ner i graven. Ja, och där statistiken är tänkvärd. Det är färre och färre människor som kommer på begravningar. Mm. Det är väl en del av det här liksom, att vi har inte riktigt tid med döden. så att säga. Vi har varken tid med vår egen eller mm. andras, på det sättet. Uh, och vi ser ju inte den heller. Alltså, döden är ju liksom förflyttad till institutioner mm. och, så, och vi går inte längre då på begravningar, liksom, vänner och, och eller till och med anhöriga. och så va? Jag uh, behöver inte moralisera över det, men det är tänkvärt liksom, att, vi, att vi inte riktigt har tid med mm. det som kanske ändå är på ett sätt det viktigaste. Då, liksom, mm. Den här mellan liv och död, som ja, är ett tema. Jag tänker, Har du en annan relation till de som är viktigast för dig? Familj, nära vänner, idag, tror du? Ja, alltså man faller ju tillbaka i sina gamla mönster. Mm. Så fort man blir, du vet, när man är sjuk så lovar man hundra saker, och sen när man blir frisk så beter man sig likadant mm. igen. Jag försöker ju tänka lite mer på det sättet, det, mm. det gör jag absolut. Mm. Du, den här boken som jag sitter med här det är en helt annorlunda bok än den du skrev som vi pratar om. Ja, precis. Den här kom sen, kan man säga. Den här kom i, i våras i inför vår... svenska ja. valet, då, som är en satir om en valrörelse. Den, där den meningen känner man igen. Om den, precis, öppna era hjärtan. Om den moderna politiken, hur, mm. hur galet allting är. Mm. Man har ju tyvärr verkligheten liksom överträffat mm. dikten nästan i Sverige också. Men men det händer en massa saker i vårt samhälle med populism och annat som har kopplingar till det här vi pratar mm. om nu, förvisso men som, är, som jag tyckte var ja, roligt egentligen, att gestalta. Då liksom fick du gå från, tillbaka till det du hade hållit på med? Precis. Eller tillbaka, du går vidare. kanske man ska säga. Ja, eftersom det var en ganska tung bok att skriva om mm. den här sjukdomsperioden att liksom bearbeta det och försöka göra något konstruktivt av det mm. så var det kul att göra något helt crazy. Sen då. Är döden politisk? Tycker du? För det är ingen som egentligen talar om den inom politiken heller. Nej, ja, men det, det är en bra beskrivning, det är den ju absolut. Den är ju, å ena sidan är den väldigt demokratisk. Jag menar Alla dör en gång, liksom. mm. det är ju en sak som man ska ha med sig. Att, att... Tiden är ju relativ på det sättet. Jag menar, Även om man inte uppnår... Liksom, 80 års 80-årsåldern kan ju ett liv vara fantastiskt i alla fall. Liksom man kan leva ett helt liv på en mm. vecka, men alla dör en gång och i så mått då är det demokratiskt. Men sen så lever vi ju nu med växande liksom, sociala klyftor också där döden betyder olika saker så att säga, för den som är liksom, missbrukare eller har en psykisk sjukdom eller där det är liksom mest mörker. Och det här mörkret liksom blir ju större och större medan vi är ganska många då som har det väldigt, väldigt bra och som liksom håller döden och det här mörka ifrån oss. Mm. Uh, och, och... och Samtidigt växer ä, ångest bland unga människor. Psykisk ohälsa är något man pratar jättemycket om nu. Precis, och ytan då är ju ofta väldigt glättig och man får en orealistisk bild liksom, mm. av, av andras eh, liv och förväntningar på hur livet ska vara. Så att säga. Och det är ju en del av att vi har avskaffat döden, men i så mått då är det definitivt, definitivt politiskt. Nu har det blivit en liten politisk diskussion om ensamhet, mm. till exempel. Kristdemokraterna Som försökt är det lyfta. farliga som finns. egentligen. Precis. Och det är ju förstadiet till, mm. till döden. Det är liksom den sociala döden på det sättet. Och, och Det är en politisk fråga på ett mm. sätt. Vi har haft uppe självmord här som tema, för att det är viktigt att tala om det. Skulle du säga att det är verkligen viktigt att ge människor hjälp i ögonblicket. för att ingen, Du sa ju själv man vill egentligen inte det är oftast ett ro på hjälp. Absolut. Nej, men All, all sån här suicidprevention och att hjälpas åt människor emellan och också att förstärka psykiatrin och försöka förhindra det här så mycket som möjligt är naturligtvis enormt viktigt, eftersom det är de här små marginalerna. Mm. Och det är en olycka, det är ju som cancer eller en bilolycka, att kan man förhindra det så finns det alltid liksom hopp om bättring och hjälp att få senare mm. så att säga, även om man då inte tror det när man har en djup depression. Eller så. så det finns ju alla anledningar att hjälpas åt. Och de här självmordstalen har ju gått ner ganska rejält. Det är ju kanske hälften så många, trots att det är 1500 500 om året, alldeles för många så är det väsentligt mindre än det var för 20-30 år sen. Mm. Det är ju för att många krafter... Ändå för att många har kanske prata om det, för det är också ett tabuämne. Ja, precis. Och Inte minst män då som behöver liksom lite puffer och söka hjälp då från psykiatrin. Till exempel. Ja, en jätteviktig bok, tycker jag, Hur jag dog. Tack för att du kom hit. Tack.